Du öppnar försiktigt dörren till det utrymme där det fackliga mötet skulle hållas. Du kollar dig runt lite nervös men möts av några välkända blickar. Det är flera kollegor som har kommit dit för att diskutera villkoren ni har på jobbet. Ni har knappt råd med mat till barnen och sköter du in på jobbet så har det hänt att din chef har slagit dig och du vågar inte göra någonting åt det. Plötsligt stormar polisen in. Borden välts och polisen griper alla. Den som har anordnat mötet döms till döden och flera andra till piskrapp. Du tappar både ditt arbete och din bostad. Din familj får nu svälta för att du valde att gå på ett fackligt möte. Detta är verkligheten i vissa andra länder än idag. Och så var det även verkligheten i Sverige på 1800-talet. I denna video ska vi kolla på hur villkoren för arbetare förr i tiden kunde se ut. Erik Bengtsson skriver i sin bok Världens jämlikaste land om det gamla Sverige. Hur kom det sig att vi fick demokrati i Sverige? Han menar att det är något av en myt att Sverige haft en gammal tradition av demokrati som går att koppla till självägande bönder på 1700-talet och att detta ska ha lett till en demokrati i hela landet. Bengtsson går igenom konflikten mellan adeln som ägde marken och bönder som var tvingade att arbeta och bruka jorden. De så kallade jordlösa frälsebönderna. De flesta exemplen i videon är hämtade från boken och jag uppmuntrar alla som ser den här videon att själv läsa boken. En riktig guldgruva för alla som är intresserade. Under slutet av 1700-talet och början av 1800-talet var villkoren för arbetare som brukade jorden så dåliga att det blev uppror och strejk. Men det fanns ingen rösträtt och det som bestämde i samhället var det som ägde jord och hade mycket pengar. Arbetarna som ledde strejkerna på den här tiden straffades hårt. Bland annat så beskrivs hur bönderna Per Nilsson och Lars Hansson döms till döden för sitt deltagande i upproret. Ovanpå detta så skulle huvudet och handen huggas av och hängas upp för allmän beskådan i en så kallad stegling. Andra som inte dömdes till döden fick andra hårda straff. Bonden Bengt Persson blev dömd till 90 piskrapp och 2 års straffarbete på Landskrona fästning. Till och med att anordna möten där man diskuterade sina arbetsvillkor var olagliga. Anders Nilsson dömdes till 6 års straffarbete för att sammankalla till ett möte utan godkännande från myndigheterna. Det var lagligt för adeln att under arbetet slå och tillrättavisa de arbetande bönderna och det var olagligt för arbetarna att strejka. Bönderna var tvungna att ge bort så kallade dagsverken till adeln. Allt som de arbetat in under ett visst antal många dagar under ett år skulle ges till adeln. Upp till 210 dagar finns beskrivet. Sedan var skatterna så höga att bönderna knappt fick något över när de väl fick arbeta för egen överlevnad. Något som vi tar för givet idag är att det finns lägsta löner för hur lite vi vill tjäna. Men på den här tiden så fanns det maximilöner som begränsade hur höga böndernas löner fick vara. Det var också olagligt att vara arbetslös och att tigga. Då blev man straffad till arbete i de så kallade arbetshusen där man drabbades av brutala villkor. Dessa arbetshus hade 20% dödlighet per år. Man fick inte heller flytta som man ville på den här tiden för att lönerna i landet skulle hållas låga. Det som bestämde över dessa regler var det som ägde jord, alltså arbetsgivarna. Synen på arbetare beskrivs i boken av Erik Bengtsson genom ett citat av en Agneta Lindman som i början av 1800-talet skrev brev till sin man som var präst. Hon refererade i dessa brev till sitt tjänstefolk som hon hade anställt, bland annat som kräk, svinhund och pigorna som köksdjur. Under 1800-talet så ägde de fattigaste svenskarna knappt mer än några kläder, några verktyg och en tallrik att äta på. Detta tog sig uttryck i högre dödlighet för grovarbetare och 50% högre dödlighet för deras barn jämfört med medelklassbarnen. Det var en sån skillnad i vilken näring man fick i sig via maten att grovarbetarnas barn blev i genomsnitt 4 cm kortare än tjänstemännens ungar i mitten av 1800-talet. I boken nämns en författare som heter Adolf von Thadden som på 1800-talet sammanfattar dåtidens maktförhållande. Kungen är en stor godsägare och jordägare. Den adliga godsägaren är en liten kung.
Klasskillnaderna var extremt stora. År 1900 ägde de rikaste 10% 86% av Sveriges förmögenhet. Det var bara det som ägde som fick rösta, och ju mer du ägde, desto mer röster fick du. Detta konstiga system kunde leda till riktigt sjuka skillnader. Det konstigaste exemplet som tas upp i boken är att 1892 så hade en person i Bollerups kommun 98% av alla röster. En lag som fanns på den här tiden hette Åkarpslagen, som stiftades 1899 och var tänkt att skydda strejkbrytare. Den gjorde det olagligt för arbetare att ens tilltala eller argumentera med strejkbrytare. Legostadgan kallas en annan lag som gav arbetsgivaren rätten att hämta den anställde med våld om denna avvek från arbetsplatsen. Avviker tjänstejon ur tjänst för en tjänstetid ute eller det redo för sig gjort, har vi husbonden våld att hämta det åter. Fackföreningsrörelsen hade på 1800-talet börjat växa, och 1889 startades det socialdemokratiska arbetarepartiet som skulle driva arbetarnas intressen. Det som styrde samhället på den här tiden hade stiftat det som kallades för 1887s lilla socialistlag, och denna användes för att fängsla det som lyfte arbetarnas villkor och ville göra dessa bättre. Lagen sa att allt som kunde tolkas som uppvigling till ett agerande som i sin tur skulle innebära hot mot samhällsordningen eller fara för dess bestånd kunde bestraffas med fängelse. 1889 satt bland annat alla redaktörer på socialdemokratiska tidningar fängslade, och även Hjalmar Branting fängslades, som kom senare att bli Sveriges statsminister. Mellan 1885 och 1918 övervakade Stockholmspolisen minst 1921 socialistiska möten. Arbetarrörelsen krokade arm med frikyrkorörelsen och nykterhetsrörelsen. Bland annat fick man låna lokaler av dessa rörelser när de så kallade landsvägsagitatorerna reste land och rike runt för att övertyga arbetarna om att det gick bygga ett annat mer jämlikt samhälle. Även liberaler var med i rösträttsrörelsen. Högerpartiet gillade dock inte tanken på detta, och det allmänna valmansförbundet, numera Moderaterna, var negativt inställda till att arbetare skulle få rösträtt. Men 1918 röstade riksdagen igenom en allmän och lika rösträtt som i valet 1921 gav arbetare, såväl män som kvinnor, rösträtt. Bakgrunden till varför högerpartier och konservativa gick med på att ge ifrån sig makten beskrivs med ett citat av Hjalmar Branting i boken. Allmän rösträtt är priset för vilken överklassen kan få köpa sig avveckling medelst administration istället för konkurs, avhängiggjord vid revolutionens domstol. I ett annat stycke så tar Bengtsson statsvetare Stefan Olsson till hjälp för att beskriva läget. In i det sista kämpade högern mot demokratin. Men inför 1917 och 1918 års massiva revolutionära hot så kunde den mest principfaste konservativa kapitulera och gå med på en rösträttsutvidgning som det mindre onda. Arbetarrörelsen blev således en kraft att räkna med i Sverige. Fackföreningarna blev starka, fick till kollektivavtal som täckte hela landet, och förtroendevalda engagerade sig överallt. Lagar stiftades om 8 timmars arbetsdag, om arbetsmiljö, och gamla lagar avskaffades. Från 1932 till 1976 så ledde socialdemokratiska regeringar Sverige oavbrutet. Byggde ut det som vi kallar välfärdssamhället. Drev igenom massvis med lagar som gjorde det bättre för arbetarna och minskade klassklyftorna. Sverige byggdes upp till att bli ett jämlikt land med bra villkor för arbetare och allmän rösträtt. Tyvärr så har vi sett att ojämlikheten har växt de senaste 30 åren. Vi är dock långt ifrån den fattigdom och misär som en gång var i vårt land på 1800-talet. Vår modell beskrivs i boken Sweden, the Middle Way av Marquis Child som en medelväg mellan socialism och kapitalism. Boken sägs ha lästs av USAs dåvarande president Franklin D. Roosevelt, som blev inspirerad till att införa liknande reformer i USA. Detta har dock helt avskaffats av senare presidenter som också passar på att krossa fackföreningarna och öka ojämlikheten. Vår modell brukar beskrivas som en väl fungerande, då Sverige på kort tid
utvecklades till ett av världens rikaste länder. Om vi förut kunde skapa ett så bra samhällssystem från noll, så kan vi väl försvara det som vi har kvar idag. Eller åtminstone kämpa för kortare arbetsdag, högre löner och bättre villkor. Så, nu kavlar jag upp ärmarna och försöker minska klyftorna i samhället. Det är väl rimligt att man som barn ska kunna ha ett lika gott liv oavsett om man föds in i en familj som bor på den fina adressen i centrum som i förorten.